Merry Christmas allihopa. Välkommen tillbaka till en ny Christmas December video. Denna gång ska jag visa att Nocco Skumtomte har en tredje design. Det här är den nya designen på Nocco Skumtomte. Det vill jag bara visa er i min Christmas December serie. Jag har inte börjat djupmynta riktigt här, men det är snart dags. Jag skulle bara visa att Nocco Skumtomte har en helt ny design. Jag vet att det är samma smak, men jag ska snart göra en video och testa den här, tänkte jag. Jag ska testa Nocco Skumtomte i en video. Yes. Den ser god ut. Jag gillar Nocco Skumtomte. Fast skumnissens smultron var godare. Yes. Här har vi Skumtomten. Har en alldeles ny design. Härligt. Mycket fint. Yes. Ja, men det var denna korta dag tre på denna Christmas December. Nu har vi bara 21 julvideos kvar, tror jag. Jag vet inte. Nej. Ja, men då säger jag jul gillar, jul kommenterar och jul kommenterar. Se på julen i klockan och juldela. Så ses vi nästa julvideo. God jul!